그래. Jag blev hotad. Redan i häktet. De ville att jag skulle erkänna. Jag vet inte vilka de är. Hur kontaktar de dig? Brev. De skickar brev en gång i månaden. Där det står exakt vad jag gör i fängelset. Jag visste inte om det var någon av... Om det var någon av fångarna eller om det var någon... Eller om det var någon vakt. Jag kunde inte lita på någon. Inte ens på mig. De tror att jag vet någonting som jag inte vet. Det gör hon också. Fastän du själv inte vet om att det är viktigt. Nej, det är... Det är som en dimma alltihop. Förstår du? Bangkok av alla ställen. Ja. Det tog inte ens ett dygn så var jag ute och ledde. Det är ju inte något särskilt bra ställe att åka till Bangkok om man är torsk på bitarna. Nej. Vad fick du tag på grejerna? Jag minns inte. På gatan någonstans, tror jag. Det var så mycket folk. Jag festade hela tiden. Jag var sjuk. Jag var påtänd. Ni var på fester? Alltså, det var ju så jag först kom dit. För jag var bjuden på någon slags promotionfest. Träffade du någon som hette Jasmine? Ni pratar om mig. Jag pratade alltid om dig när jag var hög. Jag minns att det var en tjej som hjälpte mig. Hon kanske hette Jasmine. Men du ser, du kommer ihåg. Var hon med på festerna? Ja, jag skulle tro det. Var med och arrangerade den här festen? Alltså, hon hjälpte mig när jag... Hon hjälpte mig att hitta tillbaka igen när jag skulle med flyget. Allt höll på att vända. Andreas hade lovat att hjälpa mig att börja jobba igen. Andreas Bergstedt? Ja, så det var han som bjöd på själva resan. Kommer du ihåg honom?